Okej, då är ni välkomna till kvällens presskonferens. Och jag lämnar först ordet till Häckens tränare Per Mattias Högmo för en kommentar av matchen. Varsågod. Ja. Som jag sa när vi gick upp här, tack för en god match. Två goda fotbollslag som mötes. Två lag som vill angripa. Och sen är jag mycket nöjd med måten vi börjar matchen på. Helt till vi får 0-1 så tycker jag vi har god kontroll. Lägger tryck. Sen har Kalmar en god periode. Hvor de kjører de neste 10-15 minutter før det jevner seg ut litt før pause. Sen tar vi tak i andre omgang. Tycker vi spiller jättebra fotboll, kommer till flera chanser och skårer väldigt förtjänt 1-1. Och har egentligen bra kontroll på matchen till det gjenstår 10 minuter. Då är Kalmar får ett momentum och kommer in i vår box, vilket de är jätteduktiga på. Och då är jag väldigt nöjd med måten vi försvarar box på. Det är en vuxen fotboll och det gör att vi tar poäng med oss från en mycket svår bortematch. Okej, Kalmar FF tränare Henrik Kryström, varsågod. Jag delar den bilden av matchen. Att Häcken är bra, det visste vi. Sen är det alltid något annat att möta dem. Som jag sa när vi gick upp att Häcken är bättre. Men Häcken är bättre nu än när vi mötte dem i våras, men tack och lov så är vi också bättre. Och därför är jag utifrån vårt perspektiv väldigt nöjd med poängen och sättet som vi hanterar de olika delarna av matchen. Som jag sa, jag delar bilden av hur matchen gick. Vi började inte bra, men det var ju också för att vi inte fick fast Häcken i deras speluppbyggnad. Vi hade en idé, vi fick ändra den, blev lite bättre. Men det var några situationer som kunde blivit farligt. Men istället så kunde vi bryta strax utanför vårt eget straffområde och iscensätta några kontringar. Men vi ville inte att de skulle ta sig så långt in på vår planhalva. Sen fick vi bättre kontroll och tycker vi spelar på det sätt som vi vill. Vi är aggressiva och vi kan flytta bollen och ändå göra det rätt jobbigt för Häcken. Sen i andra halvlek så kommer vi inte åt i vårt försvarsspel och Häcken kan sätta upp sina kanter och det blir en mental effekt hos oss där vi börjar backa och då får de tid och då är det rätt stressigt och sen vinner de tillbaka bollen alldeles för snabbt för min smak och gör mål rättvist, håller jag med om. Vi skiftar och går över och spelar med femback, i alla fall wingback, för jag bedömer att vi måste få hjälp på våra kanter och då får vi en större stabilitet. Vi kan hålla i bollen längre och då kan vi också tvinga till exempel Sanna att spela försvarsspel istället för att bara ligga och attackera, och det blev bra för vår del och då får vi lite tryck i också i slutet, men framförallt stabiliserar vi spelet och det, ja, jag tycker att vi fick verkligen testas idag och jag är glad över att vi fick det och jag är glad över att vi klarade av de momenten som vi testades av eller på, men Häcken är väl det. Nu leder man ju, men måste fundera på om det finns något bättre lag vi har mött. Bara försöka gå igenom huvudet. Nej, gör inte. Okej, tack för det. Har vi frågor till tränarna, så varsågod. Hallå, Aldiana, Svenska fans. Du säger att tack och lov så är ni också bättre än vad ni var i våras. Vad tycker du att ni är bättre på mer specifikt? Egentligen de flesta delarna minus att vi inte kanske då har förmågan än att göra mål på lite halvlägen utan att vi behöver rätt klara chanser för att vi ska göra mål. Men om man tittar på hur vi
Det finns ju såklart en stor psykologisk faktor i sådana här matcher, och vi kände när vi möttes i Göteborg att vi gav bort matchen utifrån hur vi funkade här, men idag så gjorde vi inte det, och det är ett sånt där steg som vi har tagit, tycker jag, här under sen sommaruppehållet, där vi, det är så att man tävlar med de bästa, det kan man tycka ska vara självklart, men det är rätt mycket, många saker som kan begränsa en spelare. Där har vi blivit mycket bättre. Sen så i spelet så är vi ju vårt försvarsspel, så även när Häcken har sina bra perioder, så tycker jag ändå vi, precis som Häcken klarade av att försvara sig när vi hade våra bra perioder, så känner jag ändå att vi liksom kunde hålla dem borta från de jätteklara målchanserna. Det gör att vi hänger kvar i matcher även när vi har lite sämre perioder, och det är en stor utvecklingsbit för, som vi har lyckats med. Och just i och med att anfallet hackar nu, matchen mot Tvååker, inte att jämföra med Häcken i Svenska cupen dock, men gjorde Bjärkebo en strålande insats, kan man tycka då. Hur långt ifrån en startplats är han, skulle du säga? Som han själv sa i en intervju i lokaltidningen Barometern, så har han rätt mycket han behöver förbättra, inte minst i försvarsspelet. Det är därför, eller jag gillar när man pressar hårt, och han är rätt långt ifrån att kunna göra det försvarsspelet som hade krävts idag mot Häcken till exempel. Däremot så har han de här egenskaperna som är svåra att utveckla. Det är ingen som föds med och kanske gör mål. Det är väl en konstig egenskap att födas med. Va? Men han är bra på att hitta ytor i boxen. Så hans tid kommer. Han kommer göra jättemycket mål för oss, skulle jag tro. Och er tid i Europa, kommer den också komma? Nu är det tajt upp till 4 första platserna, men IFK Göteborg gör det lättare för er genom att förlora med 3-1. Jaha, jäklar. Du visste inte om det? Nej, det har fullt upp med ja. Okej. Ja, nej, det var intensivt där ute, så... Ja. Vilken ser så glad ut nu ännu? Nej, vi har inte koll på, jag vet inte riktigt vad vi har tabellen sådär än. Men det måste ju vara en målsättning. Ja, men det är det. Vi, som sagt, vi känner att vi, jag sa det här, test för oss. Vi möter det bästa laget i Sverige för tillfället, och ändå kunna hantera det gör ju att vi, varför ska vi be om ursäkt mot några andra lag då? Så det är klart vi gör det. Okej, fler frågor? Varsågod. Hängde jag med rätt, tänker, om du sa att det var bästa laget ni har mött? Ni har mött alla lag, så att det var Allsvenskans bästa lag ni mötte då? Ja, men om jag tittar på tittar vi på offensiven, kan anfalla på olika sätt, kan vara fysiska. Tittar man på försvarsspelet så är det också en sån sak som jag tycker har blivit så mycket bättre för Häcken. Sen vill inte jag, säger man det så vet man att då blir några andra supportrar tjuriga liksom sådär, va. Men jag tycker det visar i tabellen, det visar i hur många mål man gör, och det visar i sättet de spelar. Så ja, just nu är de det. Tror du de vinner Allsvenskan? Ja, det tror jag. Vad säger du om det, Per Mattias? Jag tänker att en viktig förutsättning för att vi ska ta det steget, det är ju att sånt som i paus idag, så säger jag att vi måste få mer ut av våra kanter när de kommer på ball. Som Henrik säger, i andra halvlek kommer vi många gånger på ball och har möjligheten till att utmana en mot en. Vi skårar mål på det, men precision där kan vi ändå utveckla så att vi skårar mål i de faser där vi är väldigt duktiga. Så där ligger ett potential som vi måste ta. Sen spelar vi vår 11:e bortamatch. Vi har inte förlorat. Det är ett viktigt incitament för att kunna göra en bra allsvensk säsong totalt sett. Sista frågan från mig då, Per Mattias. Ni har ändå 2 raka matcher utan seger här nu. Vad tänker du kring det? Oroar det dig? Nej, jag tror att om du ser på kampen idag så är det ingen grund till att uroa sig. Jag tycker vi tog ett gott kliv i förhåll till autoriteten, som jag sa till spelarna mina. De kan vara stolta av det.
De står upp, tar fighten i tillägg till att vi har ett repertoar på vår offensiva kvalitet som är svårstoppat. Det här laget har inte sluppit in, nästan inte sluppit in mål i det hela tatt. Så det var en god test i så måte. Sist match är sånt som sker när du inte avgör en kamp mot Degerfors, hvor du kör kampen stort sett från A till O och inte får det, så lever matchen helt ut, vilket den gjorde idag också. Idag försvarte vi box på en måte som vi skall gjøre. Det klarte vi ikke i siste spark på ballen mot Degerfors. Men nu er det Hammarby hjemme. Vi gleder oss. Kommende lørdag, fullsatt Bravida. Vi skal være klar. Hva klar er det på svensk? Hva er klar? Redo. Redo, ja. Ordning og redo. Ja. Det er bra, Mathias. Ja, Henrik, ni får ju, eller Häckenberg är ju båda halvlekarna bättre än vad ni gör. Vad är det som ändå gör att ni tar in i vad är det halvlek igen? Ja, men om man tar första halvlek så... Nej, jag kommer inte ens ihåg. Jag vet inte när målet kommer till. När är det? Vilken minut gör vi mål? 29 mål 25. Ja... Man behöver, jag har allt svårt att sortera fullt ut, men vi gör ju någon korrigering i hur vi pressar, så för jag tycker att vi blev för passiva i inledningen, försöker visa hur vi skulle pressa. Det är ju helt omöjligt för att fatta om jag håller upp fingrarna så här, men tanken var ju att vi skulle pressa på ett visst sätt och vi blev bara försiktiga och Häcken kunde trycka ner oss. Det blev bättre då när vi korrigerade vår press i en kombination med att vi också började bli bättre i vårt eget bollinnehav. Det är ju nyckeln för oss att vi kan äga bollen i längre perioder, vilket vi inte kunde inledningsvis. Och så när vi väl gör det så tar vi oss in på Häckens planhalva och då är vi bra. I andra halvlek så skulle jag säga att det blev när vi skiftade mer till ett 3-4-3 som gjorde att vi fick bättre kontroll. Dels på kanterna. Men också i vårt eget bollinnehav som gjorde att jag tror att det har en del i att vi sen kan ändå skapa någonting i slutet som kunde resultera i en liten orättvis 2-1-seger. Fler frågor? Nej, om inte då tackar vi båda tränarna för detta. Tack så mycket. Nej.